Där kommer de. Det är så här. Linda sa till mig i höstas någon gång: tänk om man kunde få göra något häftigt på mitt bröllop. Till exempel som att kunna flyga in på sin bröllopfest i helikopter. Och så var det. Nu ska de landa på första stora plätt här, där Andreas och Elin går ner till nu. Där ska de landa, förhoppningsvis. Champagne, och det kommer att sabrera heter det när hovmästarinnan Maria kommer att slå av korken på champagneflaskan och servera budparet när de kommer upp här nu först. Så om ni riktar blickarna på vänster här så står Maria beredd med kniv och Jag är bara i all evighet. Jag älskar dig oerhört mycket.